Tjena, Linus Weber här, aka Mr. Norrland. Och idag tänkte jag skulle göra en ny video, vilket jag har gjort på väldigt länge. Tänkte göra en custom build med lite av delarna jag har här bak. Så, vi får se vad vi ska göra. Okej, så jag har typ tänkt för den här custom-bilden. Vi börjar med däcket. Jag tänkte att vi kan väl köra med en... Antingen kör vi med ett glindworm eller Alec Viking. Men det är väldigt snart. Så man de här två bräderna. Den här. Liksom en av mina, flytbrädor. Jag lärde mig flippa med den här. Den här. Ja. Det är inte riktigt jävla skön bräda. Jag har några nya grejer med den. Den är rätt så lätt ändå. Så perfekt. Det är lite special här. Det här är min Urban Art. Okej, jag hittade det jag letade efter. Då har vi... Jag ska sitta på. Men det tar vi inte nu. Okej, vad ska vi köra på? Här vad vi kör, det blir ju HIC. Vi kör inte SCS. Vi går fram bara medan vi ändå tänker på vilken bräda det ska vara. Och jag tänkte, vi kör på det perfekt. För jag tänkte vi kör med Apex Bulwars. Tror jag 600 höga. Typ 50 breda. Nej, inte 50 breda. 450 breda kanske. Och sen... Vi kör med en tilt. Double clean. Och sen ska vi såklart köra de bästa gripten som görs för mig så länge. Det är de nya Alec gripten, de är fett jävla sköna. Och... ska vi ta lösen härifrån sen. Det vet du kommer ta med i videon då. Så. Och... jag ska köra med ett... TSI, hämtar till svar. Så har vi på en grej. Jul. En massa blir rött. Då kör vi på svarta proto. Ni kommer om bli sjuk eller nice. Took the fall, made a mess. Hear my heart beating fast. Need a chance to get you back. Cause you're too good to lose. Took the fall, made a mess. Hear my heart beating fast. I need a chance to get you back. Cause you're too good to lose.
Requiem. Confess, closed case, wipe the guilt off my face. But one of you, I can't erase, cause you're too close. Så det ska jag nu, det står på ett par tiltbarns, det står på gång. Vad var det som är något som heter? Där är skriven något. Och de vill inte köra för hårt. Jag har aldrig reda på hur jag matchar inte. Men den blir ändå helvete så nice. Tack för dropptest då. Okej, så ni gillar den här custom-bilden, så får ni gilla, prenumerera och gärna skriva en kommentar om vad ni tycker. Och om ni vill skriva en till custom-bild. Tänker göra en vlogg här framöver, nu när jag drar till Gran Canaria. Jag ska sesha i några parker där. Så ska jag försöka också börja ladda upp lite mer spatial-relaterat till den här kanalen. Vilket jag inte gjort på väldigt länge, så ni får se fram emot det. Det här var min custom-bild och jag hoppas att du tyckte den var fett nice. Och vi ses i nästa video. Peace out!